Jag ser bra ut därifrån och så syns jag där också, ja. Så det börjar spela in, hoppas jag. Där. Säger du någonting där då? Hallå? Ja, Hörs det är du? superfint. Hur tror du det har varit för mig att ha fått ett hus? Vad tror du jag har fått för reaktioner? Jag tror att du har ångrat att du tog emot det någon gång. Någon Känt gång, liksom, ja. ja men känt den liksom överväldigande känslan man kan känna inför ett hus. Men det är roligt att två personer oberoende av varandra har ju sagt ordet försäkring. Och då har Att jag man sagt, skulle, det är ju en dröm va? jag haft att betala någon för att elda upp det. Ja. Men jag ska säga det att det är ett väldigt fuktigt hus också. Ja, men vad ska man ha försäkring? Du gillar inte försäkring generellt, men just här Alltså vad fattar jag man inte ska ha, riktigt. men jaha, okej, jag sprang före dig i tanken. Ja. Du menar bara en helt vanlig försäkring. Jag menar också det att man inte ska elda upp sitt Nej, man hus för att ska få inte elda upp. försäkringspeng. Nej, det var Nej. min... Nej! Della, kassa, kassa. De hittar på en massa skit i ett sunkigt torp. Kanske någon av dem flyttar in där sen för att supa ihjäl sig. Vi har ingen aning. Där är det, va? Jajamän. Nu parkerar jag här vid muren då. Hej, hus. Ja, jag vet fan, det ser inte ut som de bor där, va? Men de ville bara inte sälja det. Aha. Till Så dem att det heller. var väl... Alltså det är ju mycket schysstare egentligen. Ja, det ser ju väldigt gulligt ut. Ja, då ska Fast vi... det här ser fan mer genuint Ja, ut på något det sätt. ser så himla fint. Ja. Och vad fan har han sophämtning? Har han inte Ja. varit här på... Fan, det ser ut som någon har varit och röjt upp här. Det har de, tar mig fan gjort. Men ja, här. Vilka grannar. De kollar midsommarstången. Ja, men det har fan spritt sig till hennes sida också, tror jag, med sånt parkslid. Men vad är sylsparkslid nu också? Ja, men nu gör det inte det så mycket, men jag tror att det är som det är inte är det här, va? Men det som växer där uppe. Men här ligger ju, det här är ju parkslid, det tror jag. Ja, jag har de här tjocka... Som bambu typ. Ja. Men det dödar ju hela gräsmattan så att det bara blir mossa liksom. Kroppens triumf. Ja, vi kallar det. Och det är ju alla kringlas grejer, tror jag. Ja, där måste jag titta in också. Helvete! Ja. Så att om man inte har något att läsa så... Ja, men det är ju verkligen... Bulgakov. Den har han säkert läst. Ja. Och den jag... Jaha, men... Knausgårds sjätte, jag har inte läst. Ja, ja, här kan jag tänka mig att jag skulle vilja röja lite. Ja, men här la, han, här la vi ju saker bara när vi röjde ut. Golv menar du? Ja, och du ser, den utbyggnaden är ju inte helt... Vad då menar du? Men den är, du får se inne sen. Ja, okej. Okay. För det är hål i golvet. Så att... Ja, det ser man sen då. Är det detta källan som... Nu är det någon som har låst. Vänta, det var som... Är det Valle som har låst här med det här? Så. Nej, det går inte. Jo, det gick. Ja. Åh, en spark. Och skidor, det ingick också hoppas jag. Ja, det tror jag faktiskt. Där är vatten, det är pumpen till vattnet. Ja, det är det. Vad sa du, det där, den där jävla tunnan där? Ja, du måste, någonstans fyller man på med vatten. Uh-huh. Och det är nog egentligen smart att ha igen. Jag tror, och där så startar man den på den knappen där borta. Okay, men du måste fylla, hälla i vatten någonstans så att det blir något sug liksom. Okay. Och sen, men... vet jag inte, brunnslocket är ju här någonstans. Det är ju det här omtalade. Jaha, är det detta? Det här, de här är väl... Här är det som det kämpade som med Kristianstad kommun. Ja, för då förstår jag ju honom lite här. Vi går inte ha ett stort fult plastlock. Nej. Men... Och så tungt kan det inte vara. Nej, och så tungt kan det inte vara. Men å andra sidan så står det i lagboken då. Ja. Men man kanske skiter i att måla högst upp då. Det kanske du inte skiter i. Alltså, utan att du kanske målar hela huset. Ja, men... Ja, lite färg hade man kunnat ta på här, men... Ja, men här är ett problem också. Det är lite... Det är att när det blir som mjöl. Planka. Ja, då ska vi ta oss in då också. Ja, en cykel och en toalett. Här är utebelysningen. Men Joel! Här är golvet också från andra våning. Ja, men precis. Men nu är det, inte, nu är det golv, utegolv då.
Är det staketet? Akta dig för det. Såna små knep. Det är bara att hoppa in. Ja, stig in! Stig på! Enkla doning. Fan, men det var smidigt. Jag kan öppna här annars. Ja, framsidan. Tack! Aj, kolla! Stig på, stig på. Välkommen till ditt nya hem. Välkomna till... Jag har inte döpt huset än. Eller jag har inte gjort i alla fall. Det kan få heta något. Oh! Ja, gud vad det verkligen luktar gammal sommarstuga. Ja, ah, det är en skön doft. VHS:en funkar inte, det tror jag. Det här var alla pratade om, att det liksom... Ja, men det är som att det har bott någon cannabismissbrukare här. Mm, men sen är det jättemycket musbajs också. Musbajs och fimpa. Men det är jävligt... Oj, kolla här, musarna har öppnat kaffet. Nej, kolla! Det här är musbeteende. De öppnar sig ett hörn och sen äter de allt som är inne. Det här är härligt att det är ändå diskat idag. Kylskåpet, det finns, kan inte finnas någon el, va? Ja. Jo. Vad fan. Jag vet inte vem som betalar den räkningen. Det luktar illa inne, tyckte jag. Här står text-tv-kanaler ifall man har glömt. Kom nu ihåg. SVT1, det är 199. Jo, jag börjar förstå det här med ordet tömma, men... Ja. Men visst kan det vara en idé. Ja. En ny toalett finns däremot. Du, han sa till mig att det går och toan funkar, men det trodde inte jag på. Mm. Och nu kommer vi in i salongen här. Ja, ah, men det är ju riktigt mysigt här alltså. Mm. Jaha, där hittar vi lite minnen ändå. Mm. Titta, den här använder han fortfarande, den här bilden. Den har han ut på Instagram igår. Så här gör han med den tiden. Oh, en lönespecifikation från SVT. Var Ägliaden? Ja, det var en liten påsktävling vi hade. Ja. Äggmåleri, springa runt huset så fort man kunde i mörkret och sånt. Joelrummet. Jaha, är det här du får sova? Det är mitt rum. Ja. Vad är det som rinner längs väggarna här, tror du? Vet jag inte. Inte avföring, man. Oho. Folköl och snus. Folköl och snus, ja. Ja, det var ju så han beskrev sitt gamla liv, att han bara satt och skrev, drack folköl och snusade. Mm. Kolla här, en radiopilot från K-Lejon Produktioner. Unge. Unge, kort version. Medverkande Jonathan Unge. Det var som fan. Men... Wow. Den här planschen är så jävla nice. Sommarens vackraste flicka. Soligt, roligt, charmigt och barmigt. Barmigt. Pyssellåda. Alltså det är... Oh, här är det någonting. Det där ser ut manus, va? Jajamän. Himlen hängde tyst ovanför honom. Han satte pannan mot fönstret och styrde. Kanske han inte vill att vi läser upp. Del 2. Hajar och lejon. En liten mustoalett. Ja, du kanske får tvätta dem. Ja. Mm, här brukar jag kringla en gång kring. Det var mer sån han gick till. Bolist liksom. Vad handlade? Då blev det liksom. Mm. Ja, så vi får se hur lång tid det tar innan grannarna kommer. Ja, allt saker. Om du vill bli av med, bara säg till. Jaha, vad gör du med sakerna då? Ja, det är på. Jag gör vid dem och... Jaha, ja. Och så står de där. Och sen använder jag... Min sambo blir inte glad. Det är skitkärringar. Ja, jo, jag vet. Har du en tjej? Ja, det har jag. Jag har en fru. Så hon skulle bli glad om jag gjorde av med lite grejer. Vad har du, vill du bli av med? Det är första gången jag är här nu, så jag vet inte riktigt, men det är ju fullt... Jag såg han hade en fin bandspelare, högtalare, jag är intresserad. Ja. Stereon är kanske det enda jag vill ha kvar. Ja. Men det är någon säng och skit kanske. Du får gå in och titta sen. Mm. Min morfar bor där bakom. Var Ronny? Nej. Jo, Monica. Ja. Hur, fråga kringla om du fick detta?
Ja, men han, jag fick det för att han, ja, men han bor i Stockholm. Han orkar inte ha det och han orkar inte sälja det. Han vill inte bli av med det. Och eftersom han känner mig så tänkte han att om jag har det så kan han komma hit sen när ungarna är större. Han frågar dig. Han bad mig snällt igen. Vad skulle jag med huset? Ja, det är det som är frågan. Ja. Men jag tänker att jag ska ha det som sommarstuga kanske. Ja, det är bara kaffe. Jag hjälper dig. Vill du höra vad hjälp kan jag fixa? Jag har varit med tidningar, jag har varit med Ola-program och sånt. Men jag vill vara kändis annars. All right. Kan du fixa det? Ja, vi får väl se om det går bra. Jag har massor av vatten hemma. Har du det? In i helvete. Jag älskar maskiner och grävmaskiner och traktor och allting. Ja, det får du. Ja, och allting. Allt som rörelse. Kom med och titta sen ser vi något sådär. Ja. Åh. Nej, vänta. Kostar bioda. Han är inte bioda. Vill du ha den? Nej, där står inte Costa Boda. Ah, okay. Jag älskar Costa Boda, där vill jag flytta dit. Men jag trivs där uppe. Du får hälsa på någon. Ja, hur långt upp för vägen är det? 4 kilometer. Ja, ah, okej, okay. Så man tar en liten tur här då. Mm. Hur ser det ut där uppe då? Gå upp och kolla, det ser... Det är musbajs. Okay. Ja. Jag hittar en sak jag vill köpa. Ja, då ska vi börja förhandla då. Ja. Vi börjar på 50 spänn. Är det planschen med... Ja, den är tyvärr inte till salu. Det är det enda. Det var det finaste vi har sett. Det fina patterna. Ja, och färger. Och färgerna jag tänkte på. Gillar du Lasse Stefan? Nej! Det gör jag. Det gör du alltså. Och dansband. Lasse Stefan, men det är... Vad fan, han gjorde den lilla byn känd. Ja. Vad heter den? Huaröd. Huaröd, ja. Ja, den gillar jag i och för sig. Men de blir, bra. De blir galna nu, de är hörade ju. Ja, det för de skäl skyltarna därifrån. Oh, jag skojade. Min farmor bor där. Alltså. Höll att skruva ner. Skruva ner skyltarna. Nu säger de att de ska svetsa ihop skylten. Vad ska de göra? Svetsa ihop. Svetsa ihop, ja. Ja. Så att inte... Och sätta kameror och sånt. Ja. Ska du hitta 2 veckor, sa ni? Ja, men nu månad ungefär ska jag hitta igen. Ja. Mm. Då kan du komma till mig. Ja, det gör vi igen. Ja. Ha? Ja, då kommer vi att kolla. Ja, då tar vi en lördag eller någonting. Så vi... Ja. Ja, vad säger ni grabbar? Ska vi tillbaka till stan? Ja. Nu är det liksom kul, ironiskt igen. Men också en känsla av lite matthet för att var fan börjar jag? Ja, jag tror det är ordet vi har använt så många gånger. Ja, det röja då. Tömma och röja. Ja, men kanske precis, för då ser man kanske lite lättare också. Ja, lite överskådligt. Mm. Så här behöver. Men det är också, för jag har svårt att tömma och röja när man ser sådana goa gamla böcker. Alltså, vissa grejer kan du slänga. Ja. Kanske typ så här. Det är klart, skidorna är ju bra också. Men det finns ju grejer som du faktiskt kan säga. Jag har en känsla av att jag kommer säga så om ganska mycket. Kan man bara ha. Men du kanske, om du tar en Sobril för det, så blir det så här totalt osentimental. Just det. Och känslokall och sen bara liksom så. Jag kanske ska ta hit Krillan. Ja, och så hon kommer ju verkligen. Ja, vet du. Men precis, man ställer ett släp här och sen så är det bara att traska en dag. Ja, och så... Och det finns ju någon sopstation i Kristianstad, tror jag. Det var inte alls långt. Där var vi faktiskt och tömde typ 2 hela flak. Det är lustigt att alla pratar om att ni har tömt så mycket. Det har vi. Men ändå är det proppfullt. Mm. Elektriker, vatten då, ja. Mm. Eller överhuvudtaget vatten och brunn. Slamsugning eller något. För det har ju med slam... Vad fan är slam? Ja, men det är väl att man bara tömmer, städar ut brunnen typ. Okay. Man kan lägga typ döda råttor och sånt skit där i. Ja, det är väl ingen enorm. För det jag ser fram emot är liksom bara alltså, tömma stupränna och röja, det är lite kul. Ja, får det fint, det kan du ändå liksom. Ja, precis. Titta vad fint det är ändå. Sak som el och vatten känns övermäktigt jobbigt. Kanske kan få något subventioner. Kanske kan be billigt. Ja, men där har vi en lista. Det kan ju finnas något sånt liksom, befolkade landsbygden bidrag, stipendier. Vi hade den sommaren ville jag ju lära mig tvörka. Kommer du ut? Nej, jag låste in mig. Jävla tung rök du. Och det är kringla sommarklänning också. Nej! Den räddade jag.